och välkomna till GTA! Hallå! Ursäkta? Du kan trycka bort han som pratar. Jaha, nu hör jag. Du behöver inte lyssna på. Nej, just det. Nej, det måste man ju inte, nej. Nej, jag gjorde det i förra uppdraget. Ja, jag fick för mig att man måste lyssna på, men det måste man ju inte. Jag lyssnar ju inte skit på vad han säger. Nej, exakt. Du lyssnar inte skit. Vad ska vi göra idag då? Vi ska hämta supplies till nattklubben. För att vi ska någon gång få den här diamantchampanjen. Ja, den är strilad genom diamant och filtrerad genom apavföring. Ja, den ska få fukta våra strupar. Mm. Den där torra dryck. Apavföringen vi drack igår. Ja, precis. Det var filtret vi drack. Oj. Kaffesumpen var det typ. Ja, precis. Och nu snabbar vi på. Vi har ju fått dricka, är det silverchampagne och guldchampagne? Ja, men det duger ju inte till oss high rollers. Nej, fan heller. Vi ska hämta en bil. Verkar som. Och det är en bil här till höger på motorvägen som... Alltså är den där borta? Alltså ja, kör den? Den står vid en affär. Ah, oj, här är vatten. Det var det, men det är ingen fara. Det klarar du. Japp. Yep. Och här är en sjö här, eller borde du kunna flyga över? Ja, den! Hoppå! Kommer du åka ner igen? Och du är... Nej! Softis! Nej, sa jag! Nej! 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 Prutsar, hur ska vi göra nu? Fan, kommer vi ens upp här? Nej, vårt uppdrag! Vår guldchampanj! Allt åt helvete! Oh shit, vad jag kom upp här. Jag kommer ner igen! Nej, jag kan inte killa mig själv. Under armen? Ja, precis. Hur kommer vi härifrån? Det gör vi inte! Vad misslyckat det var. Jag simmar runt lite här. Ja, gör det. Simma lugnt, gör jag. Jag önskar jag kunde ringa efter en vattenskoter om den skulle spåna fram här. Ja, vad smidigt det hade varit. Ja, men det är bara vi simmar runt lite så borde det finnas en kant runt någonstans. Det är ju lite gräs här borta och gräs brukar det ju gå och gå på. Det här var märkligt. I satan vad dumt det här blev. Genväg, stenväg som de brukar säga. Det brukar man faktiskt säga om man är en dagmamma från 90-talet. Precis. Eller en väldigt rolig pappa. Ja, för precis. Då är det jättekul där. Ja. Men här tror jag vi kommer upp, för det brukar ju vara så att där det är gräs, där kan man gå. Precis, där det är grått, det är svårt. Ja, men, och så är det fan i många spel. Ja, det är typ så här Skyrim och sånt också. Ja, The Hunter, Far Cry. Ja. Ja, precis. Alla vägar där det är gräs kan man gå på. Ja, jättebra att det är så, för då vet man ju. Ja, det är något generellt som är i spelen. Ja, och det gick att komma upp här. Inte utan problem, men det gick. Kan vi... Har du bul här uppe då? Det har jag absolut inte. Jag kan ringa mors här kanske och beställa tillbaka den igen. Ja, gör det. Jag ska försöka komma. För här är faktiskt en väg. Ja, jag ska bara rulla ner lite här. Mors svarar inte. Mors svarar. Så, det kostade 10 000 där. Ja, vi har 11 minuter på oss. Men om vi har din superbil, då borde det gå bra. Ja, för nu har jag beställt det. Men vi måste ju åka dit med en sölholk sen. Ja. Ge mig bilen, där är bilen, jag har bilen! Jag klättrar upp på kullen här, hoppa inte ner, jag kommer till dig! Ska jag åka ner och hämta dig? Ja, åk ner och hämta mig rätt i vattnet! Ja, jag kommer. Ja. Man kan bunnyjumpa, det går snabbare va? Ja. Det känns som det ibland. Hej, hej! Hejsan! Ska vi ta genväg? Ja! Det ska vi! Då gör vi det tycker jag. Genväg, senväg! Nu hoppar jag. Ska du hoppa fallskärm? Ja! Ta bilen! Du har ingen fallskärm! Nej! Ah, nej! Vad dumt det blev. Vilket jävla spel det här. Jaha, vänta, är du där? Jag kommer tillbaka! Ja, för fan. Jag springer upp till macken och hämtar bilen. Där kommer du. Här är jag! Här kommer inte du upp, tror jag. Du kan ju hoppa i sig. Oj. Jag skulle hämta dig så det gick lite fortare här, men...
Ja, det brukar inte göra det när man hoppar. Nej, och inte alls faktiskt. Vem hoppar och skrattar? Vem jagar och pröttar? UFO! UFO! Ja, det är körde Hunter. Ja, just det. Okej, det är pissvass som vi ska ta här alltså. Ja, precis. Det är ju min ölbil här som vi... Fast vi snor den här. Nightclub Garage. Tror jag. Går fortare om jag knuffar på här? Ja! Det gör den. Den har surprise health, men det gör ingenting. Ja, det har jag. Det är bara att knuffa. Det här går skitfort. Hör du att jag boostar? Nej! Fast vi ska väl inte häråt? Jo, vi ska vända på... Ja, men du kan vända här bara. Åk upp här till vänster och vänd. Vänster! Jävlar. Ja, du ska upp på... Naha, det var den här vägen du skulle vara på. Ja. Nej, bäst. Snyggt. Kommer jag att peta lite här då? Ja. Händer det någonting? Ja, det kan man tro. Men... Oj! Oh, jävlar! Det där var inte meningen. Jag flög upp. Ja, det var ju inte tanken. Jag tänkte att du skulle gå ännu snabbare om jag boostade på dig. But jag no! Jag är inte här när jag inte är någon spelare här. Ja, jättetrevligt ju. Det är bara jag som... Ja, kommer det här och knuffar. Det tillför lite spänning till avsnittet. Ja, precis. Det, annars går det alldeles för lätt. Mm. Men nu går det rätt fort, va? Ja då, för fan. För att vara en lastbil går det ganska fort. Det här går skitfort nu. Jag tänker efter. Ja. Men det hör jag på motorvarv, för det tycker du varvar en del. Yes. Ja. Ja. Åka mellan bilarna här. Snyggt! Oh. Oj, oj. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Det går bra. Det är lugnt. Det fixar vi. Japp, vad bra. Ingen fara! Är du med? Jag är med! Oj, jag kanske inte ska peta här när det är så mycket bilar. Kan... Ska jag fram här? Ja. Fan vad bilar det var. Så jävla idiot som kommer jävla pissvast och kör den där. Lät det i den där bilen. Hejsan. Hej. Kommer öl. Leverans. Du har mitt Harry sitter där bak. Ja. En öl. Ja. Nej, det gick sönder. Nej. Jo. Nej. Vad hände? För den bara mäta bara vupp och så var den borta. Jag vet inte, men det står urin på sidan där. Det var coolt. Vi gör det. Ah! Not good my friend, not good at all. Hur fan var du flög? Precis, det Tony ringde också. Ja, oj, fick knapp. Han kommer. Åh oh, jävlar, det gör det faktiskt. Jag tryckte på fel knapp och ändå landade precis jämte dig. Snyggt. Ja, då okay. Får vi prova igen då. Du försöker igen, det blir bra. Ja, det där var jättedumt. Nej, jag vet faktiskt inte vad som hände. Den bara blev. Ja. Åh. Ha, hele lön. Nej, fan. Jag trodde jag skulle hoppa emellan där. Ja, det är bra. Här kommer du ingenstans. Jo då. Så ja. Här någonstans är det väl. Fan vad bra. Vänta du vart. Nej, rakt över. Fan, det vart ju ganska bra då ju. Ja, du ska ner här va? Ja. Här. Det här ja. In på... I kön. Vi kan gå in bakvägen så går det... Kommer vi närmare så slipper vi gå igenom hela klubben. Samtliga. Slipper gå igenom hela klubben. Då ska vi se. Enter nightclub. Ja, precis. Kom igen. Här står det en pissvaste bil redan. Fy fan vad du är. Och du tar allt. Ja, ja, precis. Jag tar allt. Det är lite våran... Oj, lite våran thang. Oj. Mm. Kom. Avföring. Det behövde vi inte gå in i nattklubben. Man kunde ju bara gå in i kontrollrummet. Ja, precis. Det gick lite snabbare. Ja, det är bra. Vänta, är det... Var den där datorn där hela tiden? Den andra? Ja! Jaha. Men det är någon annan skrivbord. Nej. Det är någon, ja, det är någon tavla på någon där. Ja, det är det. Är det inte en skiva då? Ja, det kanske det är. Men... Nej, fan, det är 3 minuter kvar! Ja, men då skiter vi där då. Skitföretag! Vem är det som äger det här egentligen?
Skitklubb. Vart går vi? Jag vill dricka champagne. Vi går ner och dricker champagne istället. Det kan, finns det inget gratis här? Jo, men här det är var ju... gratis sist ju. Vad var det? För jag tänker, här är ju en, här är en bar. Här kan man ta lite vin. Jag vill ta riktiga baren. Jag ska beställa din jävla guldchampagne och vaska skiten. Om den finns kvar, för nu har popularitetsmätaren gått ner här lite. Åh, oh, nej. Jo. Kan jag stå här och titta på dig när du... Du håller på. Nu är jag äcklig. Jag tänker på mig äckelkläder. Där! Jag ser dig! Ser du mig? Nej. Rakt över ifrån dig. I ett stort fönster. Nej. Vi har bara silverchampagne. Åh, vad tattigt. Ja, jag ska titta snart när kameran inte är... Step up on the table. What? Ja, det är då man dansar, ja. Nej, vänta nu. Vad stod det? Step up to the table! Ah! Okej, pour. Trycka på. Tab. Men, nej, enter ska jag trycka på. Vad fan, jag hörde. Ja. Hörde jag här inne. Vad fan var det? Vad är det för ljud? Nu vaskar jag din champagne. Jag vet faktiskt inte vad det var för ljud, men... Det där som något jätteäckligt djur. Var det monster? Där ser jag bakom mig här. Då står det och spolar champagne. Spola champagne! Åh, vi här raggar om. Ragga rom. Det står det. Ragga rom. Jaha. Ja. Det var... Okej. Okay. Jag vill veta vart du... Är det i någon kamera eller vart? Nej, nej. Det stora fönstret. Jättefönstret på rakt över. Vid DJ-en? Nej, samma nivå som du är på. Går jag mot dig nu? Jag är till höger om dig. 90 grader höger. Här? På andra sidan rummet. Ja, det är... Eller är det spegel där? Ja, det är väl ingenting där. Vänta, jag ska trycka på en knapp här. Se om du ser att det händer någonting nu. Nej, inte upp med telefon. Händer någonting? Nej. Men kan man inte se? Det kanske, man kanske inte kan se in. Nej, jag ser inte in. Nu då? Det är lampor som blinkar och håller på. Jaha, men jag kommer ut. Jag måste fan kika. Ja, gör det. För jag tänkte om du var såhär... Jag har fått i mig lite champagne, det är lite blurrigt här. Men Ja, men de där böjda pinnarna som går upp i taket där. Från väggen upp i taket. Ja, det är lite svårt att se, det blurrar lite här. Ja, det är så pass. Där kommer du, ja. Ja, ser du dem där borta? De böjda panelerna som går Ja, upp. Precis. Ja. Emellan dem så är fönster inte mitt kontor. Jaha! Ja, det ser man inte alls ju. Nej, det förstår jag. För att det syns inte härifrån. Vilka fina kläder du har. Ja, jag tänkte jag skulle shaka lite. Det är någon som behöver städa här. Det är värsta fläcken på golvet. När man går över här, då låter det skit, skit, skit. Det ser jag på den där, för att jag har gått på såna IRL. Ja, jo. Klart. Har vi någonting kul här? Haha, jag hittade en öl. Haha, jag hittade en öl. Ja, bara ta den klunk och ställa tillbaka den. Tillbaka? Ja, det var gratis. Jag vet inte vem det är. Nej, men det är nog en liggande tablett här i, tror jag. Ja, det är antagligen. Och nej, you paid business staff 7200. Och nej, you paid banker staff 9400. Och nej, vad fattar du blir? Ja, det bara vräker ut pengar här utan anledning. Ja. Jag använder ju inte det där. En trevlig go-go-dansare har jag dansar lite med henne. Jaha, ja, okej, okay, det köpte jag en öl och stoppade i fickan. Jag kommer tillbaka. Ja. Vi får se vad du... Vart är du någonstans? Jag får jobba här nu, eller? Får jag jobba här? Ja, men det tycker jag väl att du skulle kunna få, va? Kan man... Vänta, det är en dörr där bakom. Kan jag komma in här? Okay. Hur... Fan, vad ful. Hur kommer... Här är en dörr. Får jag gå in i den? Jag får inte gå in i min egen dörr. Vad konstigt. Men kan jag gå in i den här dörren då? Vad sakta jag går. Här fick jag gå in. Här är toalett. Man hittar massa grejer. Ja, men här kommer jag ut i någon förvaring. Vad är det här? Jaha! Det var en annan väg ut till garaget. Jag vet inte vart du är nu faktiskt. Jag kan visa värsta Lundvägen.
Ja, nu vill jag se lundmördarvägen. Ja. Ska jag upp eller ner? Det är nere. Ja. Ska vi se om jag hittar ut igen. Ska jag gå mot din pel. Där kommer du. Vad fan, det är folk här. Så. Här är jag. Kom här. Hejsan. Här kommer Hillbilly David. Jag ska bara kika här inne. Hillbilly Bob Thornton. Kommer. Här inne har jag vaknat någon gång. Ja, det är precis. Ja. Vänta. Really varför? Va? Vad är det här? Jaha, det sitter någon här, ja. Ja. Det är han med lysande skorna. Det är han som brukar ligga i soffan. Ja, vad gör han här? Ja, han är... Hallå? Han bor här nu. Men pratar han i telefon? Nej, han håller huvudet. Ja, det gjorde han, ja. Du kan ju inte bajsa med byxorna på dig. Nej, är du dum i huvud, eller? Då behöver man ju inte ens gå in på toan. Man kanske har gjort hål i byxorna. Ja, det är sant. Här. Okay. Kom. Hej då, konstapeln. Och sen här. Och här får man faktiskt springa. Oh yeah. Där är jag. Åh, härligt att springa. Då kommer man ut här. Med min stora stjärt. Kolla på min stora stjärt. Ja, den är luftad. Det är säkert. Alltså, när du springer med den där, då måste du låta... Det är så mycket baj i den här nu. Ja, du springer för att lufta ur den. Ja. Kan man sno den här? Eller sno? Kan man sno den? Nej, det är en grej i vägen där. Man kan inte klättra här heller. Nej, det kan man inte. Kan man dricka då? Nej. Ja, för dig är det viktigaste. Återställa vätskebalansen när den är dålig. Ja, just det. Snacks. Nej. Nej. Den här får vi inte göra någonting med. Vad synd. Den får bara stå här. Making your mouth feel lucky. Okej? Okay? Jaha. Okej. Okay. Vad märklig. Du har ingen bensin här, va? Jo. Det är Oda, faktiskt. Var precis... Precis det jag har. Det är bensin. Jag tar med mig dig ut. Ja. För att jag tänker att det är nog säkrast. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna lite tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höra simmaron. Hej!